Morgon allihopa och jag ställer mig så här, det är så himla motljus. God morgon dollarn! Idag så ska vi åka till Växjö. Vi har aldrig varit i Växjö. Vi är klockan är supertid, klockan är 7:30 på morgonen. Som ni ser så är jag inte ens knappt vaknad. Men vi ska åka till Växjö och tävla med Calypso och Dolly. Och Dolly känns bra att ladda, va? Dollan! Nej! Men vi måste skynda oss för att vi är lite efter tidsschemat i vanlig ordning. Så vi ses när vi kommer in i lastbilen. Så, båda hästarna inne. Time to go! Det är lite hörnet också på vägen. Det blir gott. Och här är all packning. Alltid väldigt mycket packning. I helgen hoppar dollan lätt A, medelsvår. Det beror lite på Hailis känsla och vad hon känner för. Och Calypso går, som planen i alla fall, medelsvår. Men vi får se. Det kan ju också bli att man ändrar någonting, men tanken är det i alla fall. För att få ett så bra genrep som möjligt inför SM som är om, alltså det är om 2 veckor, men det är 1,5 kan man säga, efter den här helgen. Men vi är bara borta torsdag till lördag. Så det är ändå skönt, vi får ändå söndagen hemma. Men jag har hört väldigt gott om Växjö. Om ni kommer från Växjö eller har tävlat i Växjö eller så, får ni gärna kommentera det. Det är ganska spännande att höra vad ni tycker. Men jag har hört väldigt bra att det är en bra bana, bra anläggning. Ja, det känns bra. Det är i alla fall bra förutsättningar. Det är samma väg som man åker till Värnamo och så lite till. Det var ju Värnamo som Hailey debuterade med SVB. Ja. Med SVB med Calypso. Så att, ja, de är väl bra på att göra bra banor kanske. Vi får se. Men nu måste vi åka. Vi är lite sena. Klockan är nu 9:15. Nu är vi framme. Verkligen fotriktiga kläder och så. Jag gör det, för du kommer ju sönder den. Och det är så tråkigt när vi inte har någon grep sen då. Det kommer jag. Varsågod. Nu har vi då kommit på plats och kolla. Hanna står bredvid. Och Florian står här. Perfekt. Perfekt. Mamma, när vi är klara sen, ja, får vi hjälpa Hanna att strö upp hennes boxar om inte hon har kommit. Kan vi... Vad fina de är. Ja, men alltså, det... Nu är vi installerade och klara. Nu ska jag strö upp inne för Floris och... Ordning med de där bobsingarna. Calypso är knoppad. Inte så enkel att knoppa, ska jag meddela. Men vi ser upp för det. Ja, vi ser upp för det. Alltså, nu är vi klara. Nu är båda hästarna besiktade och klara och nu ska vi runda i Dolly för hon ska hoppa lätt A. Är du taggad? Ja. Ja. Lite trött, lite sådär. Ja, men det får man ju vara. Men nu känns det ändå som att det är lite svalare igen mot vad det var förut. Kanske. Men lätt A med Dolly och medelsvår med Calypso. Det blir bara blötare och blötare. Ja, men jag tror det är för att om vattnet rinner ner. Wee. Wee. Ja, nej. Så att, ja. Bara tagga igång, hoppas på testarna. Taggade. Jag vet inte vad jag ska säga. Man blir ju alltid nervös på tävling. Och nu försöker jag ändå vlogga som ni verkligen vill att vi ska göra. Så tumma upp videon för guds skull. Så att vi får lite tummar upp. Då blir vi glada. Du med benen rakt ner. Nej, men är det västen? Nej, man ser ju... Ja, man ser dem helt utsträckta då, va? Nej, men västen, man har ju så långa läder så att man typ tror inte det är sant. Och sen så är benen rakt ner. Ja, alltså det är typ två gentliga som ska vara på håll. Så går det en stor väg. Ja. Det känns att filma så här. Jag vet. Jag slutar.
Så, nu är det snart dags för Calypso. Dollan fick 4 fel. Hon fick ett nedslag mot slutet på banan. Och hon får typ ta på sig det själv faktiskt. Hon måste sluta dra. Hon blir så stark. Och då är det liksom sjukt svårt att inverka. Men nu är det snart dags för Calypso som är svår B. Och det är så varmt. Jätteskönt, men man är typ lite där. Seg i kolan. Men jag hoppas att han uppför sig bra. Jag har ju knoppat ju fint. Jag ska visa dem snart. Och så är det nya tag imorgon. Hej! Känns det bra? Vilka knoppar! Det gör ingenting. Ja, den är spänd. Allt är klart. Du kan skritta eller bara jogga han lite. Om du vill. Alltså vad kul det var idag när tre av tre vann varsin klass. Olivia vann en klass, Hanna vann en klass och Hailey vann en klass.
Men nu ska vi gå lite promenader med hästarna. Så det är så skönt väder. Vad är ljuset? Där är ljuset. Jag ser lite sliten ut. Jag är rätt sliten. Men nu ska vi gå promenad och sen ska vi natta dem. Och sen ska vi nog gå och lägga oss också, tror jag. Vaknas en rosett utanför dig. Den får du se till att kamma hem imorgon. Mm. Calypso har en rosett. Men du är så duktig och vann idag. Va? Duktig du var. Stanna och natta dig. Natti, natti. Godnatt, Calypso. Kolla vad en rosett du fick. Godnatt. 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 Ditt utifrån mamma. Det är mysigt. Hur mår du? När ska den här tanden komma ut? Sluta tjata, jag blir bara stressad. Jo, men konstigt när den står helt åt sidan, Chloe. Och så ligger på din lats så att det syns inte så skönt. Men det var inte så skönt. Vilken dag har vi haft det, har du? Vad har du haft roligt? Två tänder. Jag har... Hälsa hej, Bogen. Men, ja, alltså... Det är... det är nu på kvällen och radar killarna. För jag fick bara springa. Alltså jag fick bara springa. Och sprang på vägen och håller på. Och jag klättrade ner i diken och håller på. Men inte hur många fästingar jag har på mig. Men nu säger vi tack och godnatt. Ses vi imorgon igen. Eller en annan dag. Godnatt. Jag älskar dig. Inte riktigt bra. Puss och godnatt på er. Hejdå! We'll be right back.
startar med en felfri rit. Gratulerar till den 27-71.